Sundsvalls slalombacke 2011. 04:16. Det ser ut så här. Väldigt vackert väder. Ribban hoppa. Därifrån någonstans ska vi kunna köra Mid Sweden Race nästa helg. Men påsksmällen var ställa in för det är för lite snö där uppe. Och en sån här fin dag så sitter jibbarna och steker i Sundsvalls slalombacke. Med spegel, linne, shorts. Fantastic. Grymma jeanspåse. Bruno. Där är Bruno. Ja, välkommen.